Varmt välkomna in till årets första julvlogg. Alltså hur peppad är du på det här? Jag är så peppad på det här. Alltså det är ju, vad är det? Tredje året i rad. Ja, som vi gör det här. Och i den här videon så ska ni få följa med när vi julpyntar vår nya lägenhet. Och få se lägenheten. Exakt, alltså ni har ju inte sett. Men hallå, vad gör du? Sitter och lapar här på mig, va? Nej, så ni ska få följa med när vi julpyntar lägenheten, få se den här. Granen. Exakt. Har du lite pysselknep i år? Jag har lite pysselknep, jag har lite tips och tricks, vi har årets jultema. Just det. Ja, så vi har massa grejer att bjuda på. Den här julserien fortsätter ju, så i kommande avsnitt så kommer ni även få se julklappsshoppingen. Exakt, julklappsshopping. Vi brukar julbaka och laga mat, göra blanda lite drinkar och grejer. Så det ska ni få se och ja, men som sagt, kommentera här under vad mer ni vill se i de här julvideosarna. Jag tycker det är så mysigt, jag älskar jul. Alltså, du har varit exalterad över det här i veckor nu. Ja, alltså tiden innan jul för mig är det absolut mysigaste. Och bara få dela med mig av allt det här myset. Och i år är det ju väldigt speciellt eftersom att vi har bytt hem. Vi bor ju i ett temporärt boende. Jag tycker det ska bli kul, det blir en mer utmaning. Alltså innan så visste du ju att så här ska vi göra. Ja men exakt, och så blir det ju lite så här samma grej, eller så. Nu får du inte borra upp krokar, nu får du liksom hitta lösningar runt. Alltså nu måste jag hitta små lösningar, små grejer för att göra det väldigt mysigt. Vad jag ser här så är det inte som små. Nej, alltså vi har ju tagit till med det stora, vad säger man? Artilleriet, säger man så? Jag tror vi har gått liksom från typ 6-8 kartonger till 12 kanske. Ja, alltså det är mycket julpynt i år. Vi ska göra det så fint här. Ni ska få så mycket inspiration. Och jag tycker det är så mysigt att vi tillsammans här ska fira jul tillsammans. Så jag hoppas att ni är pepp. Vi ska ju som sagt julpynta hela lägenheten. Men först... Så får ni se hur det ser ut. Exakt, de ska få en liten house tour. Så jag tänker att vi kickar igång med en house tour. Och sen så blir det full on julpynt. Välkomna in till en house tour. Här kliver vi in i vår hall. Att man tror att det är besökare. Kolla, det var bara jag. Tråkigt va? Okej, så här har vi då hallen. Den är väldigt trevlig, eller hur? Ja. Så här hänger vi våra kläder. Överfyllt som vanligt. Här har vi också lite kläder. Och sen så har vi badrummet här. Det är väl den största... Har du ett badrumsskåp? Jag har ett badrumsskåp. Men det här har också varit en av de liksom jobbigaste bitarna. För att ni vet ju mitt badrum. Jag är lite besatt av mitt badrum, mitt badkar och allting. Du menar ditt förra badrum? Precis, men här då har jag ändå fått det väldigt fint. Alltså jag har mycket beauty här. Vi kanske i någon annan video kan gå igenom allting. Här har jag massa grejer. Jag har massa smink. Hehe. Här tycker jag är fint att det är så här. Jag tycker det är fint att det är liksom en hylla så här. Och sen här då, hörni. Att du också lyckades göra det här på en helg. Ja, alltså jag packade ju upp det här på 2 dagar. Alltså allting. Och sen här inne, dusch. Jättetrevligt. Väldigt mysigt. Okej, let's go. Här går man då in till vardagsrummet. Vi har som tur är våra möbler, så vi har vår soffa, vi har vårt bord, vi har köpt en ny matta på Rusta. Den här tycker jag är så fin, den här mattan. Den fanns i fler färger också va? Ja exakt, den finns också i en brun färg. Jag tycker den är så fin med sina rutor och sånt här. Alltså det sjuka var att alltså, soffan passar verkligen in, alltså som att den skulle vara från början. Exakt. Den passar ju perfekt i måtten. Det är väldigt mysigt att kunna ha. Och sen så har vi en av våra bänkgrejer som jag hade på kontoret förut. Vi har vårt bord och våra stolar. Lilla julhörnan där. Ja, precis. Och här har jag ju laddat upp med julen som vi snart ska ta tag i. A lot of Christmas. Älskar de här stora fönstren. Det är ju väldigt ljust. Det var ju det vi saknade i vår förra lägenhet. Sen har Krippa ett eget kontor. Just nu är det ganska mycket saker Plötsligt händer det lite. Så att här inne. Här är i och för sig Emelies jul, men... Där är hans gaminghörna. Eller jobbhörna. Alltså jag jobbar ju mest, men det finns i alla fall möjligheten om man vill. Jag tror du gamar mest än vad du jobbar. Och här då så har vi... jag älskar det här. Dubbeldörrar blir det i nästa lägenhet. Tada! Här inne är sovrummet. Så vi har vår säng, vår pall. Alltså vi har ju allting som är vårat här liksom. Förutom... Här har du också fått väldigt mycket garderobsförvaring också. Ja, alltså här är det faktiskt väldigt bra. Mycket garderober. Så här får man plats med alla sina grejer.
Så att det har blivit faktiskt väldigt bra. Ni ska också få se köket innan vi kör igång. Hur ser fördelningen ut då? Vilken är min och vilken är din? Jag har allt här och Krippa har ju ett eget kontor. Jag tyckte det var helt fair. Alltså jag har inget kontor. Jag har liksom bara några garderober, Kristoffer. Jag tycker det är ledsamt för mig. Okej, här då så har vi köket. Jag ska tända upp till er. Så det här är ju lite mindre än vad vi är van vid. Men ja, alltså här har vi liksom vår kaffemaskin. Vi ska göra en julhörna här till exempel. Jag har tagit fram julporslinet. Det är ju inte till vanligheten att vi har så här liten kyl. Ja, men det är vad det är hörni. Man kan inte få allt här i livet. Ja, så det här är liksom köket. Här ska vi julpynta och fixa. Så att, ska vi köra igång eller? Med julpynt? Är du taggad? Jag är så jävla taggad. Let's go! Så, årets jultema då? Okej, årets jultema gott folk, det är Ralph Lauren. Ralph Lauren Old Christmas tema. Jag tycker att det här är så jävla nice. Ja, jag älskar också det här gammaldagsa old money-känslan. Alltså inte många, alltså ganska få färger. Exakt. Och väldigt liksom elegant. Det är ju, vi slänger in lite bilder, men det är ju väldigt mycket det här röda, gröna, back to basic, alltså en gammal amerikansk jul typ. Och jag tycker det är så fint och lyxigt. Jag gillar ju absolut inte den här vita julen till exempel, men det är ju för att jag också är lite galen. Men jag gillar verkligen man tar in ganska mycket så här grangrejer. Det känns som att man typ har levande ljus. Alltså Ja, mer, men alltså... exakt. Om man jobbar just med de här mörkröda. Jag tycker att men vi har en bra blandning här så att ni kommer ju få se allting. Men det är en väldigt lyxig gammal jul liksom. Är det inte typ liksom Jo, exakt. det här möter... Alltså det här mörkgröna tillsammans med liksom det mörkröda. Men det är ju jul överlag såklart. Men jag tycker i år är det ännu mer... Det är ju jättestort, alltså hela TikTok är ju Ralph Lauren jul. Så vi har tänkt om lite kring granen i år. Den är inte alls som förra året ju. Nej. Och sen så har vi även tänkt om kring ganska mycket saker. Så att ni får hänga med på hur jag tänker årets tema. Ni får gärna dela med er här under vad era tema i år kommer bli. Om det är liksom en vit enkel jul eller om det är... Men måste man liksom följa teman? Jag har liksom inte riktigt... Nej, man behöver väl inte göra något, eller vadå? Ja, men jag tänker på så här, hur gör andra folk? Följer folk teman eller har man alltid samma? Jag tror man har sina grejer och så kanske man gör någon ny grej. Ja, men det är bara bra för mig att veta, alltså, det är bara du som är galen. Ja, det tror jag. Jag tror inte att folk har liksom teman varje år. Men jag gillar ju, du vet, så här, till alla högtider att ha lite extra. Men vi kör igång så får ni se lite nytt julpynt, lite gammalt julpynt. Vi reder ut lite vad vi har. Alltså nu har jag då tagit upp de här plastlådorna som vi har haft nere i källaren förut ju. Och då var jag så, men gud vad bra, det var inte så mycket. Nej, klipp till att jag tittar in här. Och vad är det där? 2, 4, vad är det? 8 stycken. Japp. 8 jullådor till. Hur är det möjligt, Kristoffer? Ja, jag ser att du är galen. Ja, så nu ska jag börja då. Men det här kändes ju lite Ralph Lauren. Ja, men det här är ju nya grejer, ser du? Det här var ju det vi köpte nu. För det här har vi packat upp eftersom jag gjorde jul i förra lägenheten också. För att vi spelade ju in massa grejer och vi höll på. Så är all den julen här i de här 8 lådorna. Så här är ju nytt julpynt. Det här är ju liksom årets julkulor från Newport, va? Men typ här är något pumpkin spice. De ska absolut inte vara här. Jag vet liksom inte vad allt är. Oj, här har vi gröna band, det är ju fint. Vad fint du har packat. Ja, jättefint har jag packat här i. Åh nej, jag börjar redan känna mig, alltså, att det här kommer inte gå bra för mig. De här är fina. De här visade vi ju sist. Här har jag målat porslin. Fint, va? Har du gjort det själv? Ja, men jag brände den här aldrig så att den har börjat åka bort färgen. Mer om det på Instagram kan man se. Jaha, nu behöver jag din hjälp att packa upp de här så ska de få se. Ja, så ska de få se sen vad vi har. Det här är verkligen så fint att skriva namn på julstrumpor. Här är mina jackor ju. Fick du Krippa sina jackor? Nej, men jag tycker det här är en så fin present. Ni vet, om man ger bort till någon så kan man ju brodera in grejer. Så tänk vad fint att brodera in barns namn eller någonting på julstrumpor. Eller hundar, det här som vi har. Very cute, very cute. Jaha, Kristoffer. Ja, men det är inte helt enkelt att lyfta ner. Vad är det du gör? Varför ställer du bort massa? Julkalendrar, de ska du inte packa upp. Jaha, men då var det ju inte julpynt i allt.
Det har ju med jul att göra. Jo, men det är ju till julkalendrarna till er. Alltså, ni ska ju få vinna grejer hela december. Ja, då ska man tävla ut så mycket fina grejer till er. Det får ni inte missa, hörni. Varje söndag. Rockin' around Christmas tree in a Christmas song. Let's be jingle. Ska du vara julgran i år? Vad har du tappat det? Redan. Den ska vi göra något fint av. Jag älskar såna här. Det här är riktigt Ralph Lauren att ha såna här gran, vet Inte du. det lite för Vadå för? sparkly? För Ralph Lauren? Ja. Nej, men Ralph Lauren har lite glitter i sig också, kär. Så den här ska vi sätta här, tror jag. Sibyllans. Trevligt. Det här är de här goda spelande kakorna ju. Ja, de har vi visat upp. Men ett tips också, visa dem Sibyllansburken. För att det är, vi kan ju visa hela, jag var ju och shoppade på Alltså det är så Sibyllans. mysigt med te till jul. Ja, Sibyllans är ju då en tebutik i Stockholm. Så jag har köpt Sleepy Time. Det är alltså kamomill och pepparmynta, citronmeliss. Alltså massa olika sådana. Du vet, det är sånt som vi gillar. Vi brukar ha färskmynta och citron. Så det är ett kvällste. Men vi dricker typ bara te på kvällen. Exakt. Så att, och sen Sibyllans svarta julte. Det sa de var det mest populära julteet. Det här då, Sibyllans julkaffe. Det här tänkte jag vi skulle ge bort en present. För vi har ju inte bryggkaffe. Nej. Tillsammans med jul. Julens mustiga kryddor, kanel, kardemumma, ingefära, kryddnejlika. Blir resultatet en härlig kaffeblandning som trevligt. passar till julens alla Hur stunder. fint. Tänk att man köper en sån och så köper man Och en så sån fyller här. man en sån. En liten, nej, men jag tänker man ger dem så här. Så att man ändå får se den här fina. Så ger man det som en liten Men kan man inte få julpresent. ner den i den? Jo, men jag tänker det är fint att de får se att det står Sibyllans julkaffe. Ja. Och sen kan de hälla i det själv. Ja. Så det här tycker jag är en jättebra present. Jag tror Det där man är kan också en beställa grej, online. du får ge 2 saker. Ja, men och man kan beställa det online. För när jag la ut det här på Instagram var det någon som skrev att de hade beställt hem. Så det är jättefint. Så bra tips till gå bort present att ge Och så julkaffe. perfekt med temat eftersom de är alltså, grönröd. Ja, så det finns jättefina mörkgröna, röda och så fanns det några andra färger också. I år, så det köpte jag på Sibyllans helt enkelt. Jättebra! Ja, det är massa jul. Det är massa, vad heter det nu igen? Jultallrikar. Det här var ju så många, vi packade upp alla tror Jag jag. vet, men nu har vi några till där. Och så har vi en ny julduk från Pick Up Hoppy som vi också ska ha. Alltså de här tallrikarna är verkligen så söta. Jag vet! Det är från där Käler. Alltså de är så jävla fina. Kan du visa dem än? Det känns som så här barndomsminnen, förstår du? Lilla Så snögubben och där har du... Nötknappar, va? Ja. Och sen så köper jag ju julkort så att man kan skicka till folk och säga god jul eller bjuda in till något. Just det, just det. Här har vi ljus och sånt till dukningen. Kakor, massa kakor. Sen har vi lite julklappspapper, why not? Det var det från lådorna. Nu börjar pyntet. Jag är en galen person. Send help. Quicken. Då mina vänner, då har vi packat upp årets jul. Hej och hå, här har vi till julgranen. Kul, Kristoffer. Va? Du tycker det är kul? Med jul? Ja. Jag älskar julen. Gör du det? Nej. Varför är du som Grinch? Men alltså, du älskar ju julen så då det blir ju liksom att man får ju anamma det lite mer än vanligt. Ja. Vet du vad vi börjar med? Vi börjar med att göra sängen till en Ralph Lauren bed. Okej, nu är det dags att julpynta sängen. Sjukt nog. Julbädda. Julbädda. Så att påslakanset från Mio har ju jättemånga fina. Vet du vad jag också har sett? Nej. Vad heter det stället? Hemtex. Ja. Asfina. Så jag måste köpa någon där också. Vi ska göra det en gång till. De har massa så här små mönster och jättefina. Vi kan klippa in bilder. De är jättefina. Så sån vill jag också ha. Men nu ska vi ha lite Ralph Lauren Nu fokus Christmas. här nu. That's why. Så vi ska ha den. Och sen har jag köpt kuddar på H&M Home. Så vi ska ha liksom att ställa upp istället för de här kuddarna. Så ska vi ha gröna och sen så ska vi ha en sån här jättefin. Happy Holidays! Det känns också väldigt Ralph Lauren. So, let's go! Är det nu man gör så här typ? Och sen så är det... Ja, exakt, sen så är det fixat.
Okej, nu ska vi addera ljus här. Och det här diptykljuset är otroligt. Och så är det årets änglaspel på. Så när man tänder det, då snurrar det ju runt här. Cute. Jättefint. Och det här är då en rumsspray. Och det kan ju vara trevligt att ha så här i ett sovrum. Så nu ger vi sängen lite julig vibe här. Den doftar ju gran, den här. Så ställer vi den här. Okej, då är vi inne i köket och nu ska vi ju packa in julporslin. Vi har ganska mycket julporslin ju. I år så blir det här gröna från Matteus. Det är ju väldigt fint. Väldigt fint. Det tänker jag att vi ställer här, va? Ja. Och så har vi små tallrikar som man får nog ställa ovanpå. Här har vi ju det här porslinet. Mitt favorit. Ja, din favorit. Och så har vi Matteus. Och sen så kan vi ställa det här. Jag köpte de här på H&M Home. Jag vill tipsa er om den här julserien. För att det finns så här små som det står olika saker på. Mary, Jingle och massa. Och det här använder man ju som en, du vet, sån här mini till bröd bredvid. Aha. Så du ställer den bredvid som du kan typ lägga bröd eller sånt. Kan man köra lite olivolja och grejer på? Exakt, och kolla de här, vad fina. Det är ju typ en kopia på det här Sabre eller vad det heter, som är ett sånt här, ja. Inte de gröna? Ja, men det finns alla färger. Men annars kostar ju en sån kniv kanske 150-200 kronor eller någonting. Jag vet inte. Den här kostar 99 för 2. Och då tänker jag vad fint att man lägger en sån vid varje plats. Och så lägger man en smörkniv till alla. Snyggt. Och så kanske en brödbit eller så. Så de här små. Det fanns även stora tallrikar som hade rött runt sig. Så jag tänker de här ställer vi upp här. Sen tyckte jag den här var så snygg också. Det här känns ju också lite det här Ralph Lauren. Känner du? Med det här. Nu tänker du lite så här klubb, lite country club. Och... Ja, men vet du vad jag tänker? Lite Holiday-filmen också. Eller typ ensam hemma. Alltså förstår du? Lite så här gammalt. Så det ska vi ta upp. Och sen så köpte jag även den här. Happy Holidays. Och så är det ett hjärta där i. Gulligt. Visst. Men här då har vi ju vårt Swedish Grace Winter från Rörstrand. Den är väldigt fin också. Du skulle ju behöva ha ett servisrum. Ja, jag vet. Alltså i nästa lägenhet får det bli någon slags servisavdelning. Eller hur? Billigt. Kul. Bo i Stockholm och ha en servisavdelning. Vad ska de söta kaffe, eller vet du, inte kaffe. Ja! Pepparkakorna vara? Jo, men kolla här. Här har jag förberett. Ooh. Rockin' around. Ser du? Ja. Förut så hade vi ju hemma så hade vi en hel kaffehörna. Då stod de ju där uppe jättefint. Nu har vi ju inte riktigt det. Så nu får man liksom jobba med det man har. Så därför så ställer jag dem här nere. Så jag tänker alla julmuggar får vara med varandra här. De här fina köpte jag på Eko. Har du sett vad fina? Jag tyckte jag också kändes lite mer så här gammeldags jul. Men också, det är ett bra öra. Alltså, Ja, man kan liksom man gillar dricka det här liksom. de här små som man bara får igenom ett halvfinger och inte dricka. Det här är ju, här kan man ha riktig köpp i. Ja, de här gillar jag. De här kommer vi dricka i. Här då har vi också vår lilla, jag vet inte vad det här är, samling av diverse. Så här då är ju förra årets julglas som vi köpte på Hemtex. Så de tänker jag få flytta in här nu. De är väldigt cute. De är väldigt söta ju. Och så julmuggarna ska ner där. Här har jag köpt på Mio, en sån här när man bakar. Jag har faktiskt tagit med bakmaskinen hit också. Här inne har vi ju ett diverse skåp så att säga. Så det här ska in och sen så ska vi göra kaffehörnan. För nu har jag ju liksom det här att jobba med istället. Så här får Men jag det är ändå en ganska bra yta. Ja, och jag tycker det till alla för att ha som vi hade ett helt skåp. Det är ju ganska mycket begärt att man ska ha sån plats. Men alla kanske har någon liten hörna så här eller att man har det på en bänk någonstans eller så. Och då kan man ju göra en kaffehörna lika fint här. Som nu till exempel då så tänker jag att jag ska jobba med såna här burkar. Och sen så jobbar man ju med de här Sibyllansburkarna. Så i den här stora röda, där ska jag ha kaffe. Och då har jag ju lite smaksatta. Snart kommer säkert julkaffet också så att jag kan ha såna här. Och sen i den här så kommer jag ha julte. Och sen då hörni, här uppe. Här kommer jag ha lite sånt allt i allo, ni vet. Så här har jag de här varmchokladen som jag pratade om sist. Jag har de här sirapsgrejerna, lite hot chocolate, lite sådana saker. Då kan man ju plocka ner det lätt hit. Eller så lägger man typ såna här i en sån. Kan man göra, är också fint. Hjälp! Har ni inte köpt de här så gör det för det är så gott. Men ja, så att jag jobbar vidare här. Okej,
Okej, då är det final touches. Då ska jag sätta upp den här krukan från Svenskt Tenn. Den här brukar jag alltid ha med något så här lite trevligt i så att det doftar lite gott. Så jag tänker den får stå här. Den har egentligen ett guldfat under sig. Men jag vet inte vart det är. Jag tyckte jag packade upp det, men it's not here. Sen så har jag det här ljuset från Zara Home. Har ni inte köpt det än så gör det, för det doftar otroligt. Så tänker jag att vi ställer ett litet Zara Home där. Så blir det nog lite grönt där. Jag ska också köpa en jultvål. Var hittar man det? Ja, det undrar jag med. Alltså jag såg lite så här när jag var på Eko. Då fanns det lite så här jultomtar och sånt. Men jag vet inte, man vill ju ändå ha en lite classy, lite fin liksom. Så vi får se. Sen så har jag ju såna här som jag köpte på Primark. Så jag tänker att en sån ska bytas ut här till en sån här lite juligare. Tror du om det? Trevligt. Kanske till och med ha 2, eller? Den var så liten. Nej, men inte 2. Va? Kan man inte? Är det his and hers liksom vi kör? Alltså typ. Såg det galet ut? Nej, alltså det är lite mer bara det att så här, Lite kanske. alltså när man lagar mat vill man ju kunna se in i ugnen. Ja, men okej, det får vara en sån då. Men man kanske kan hänga en på en, alltså du har ju massa andra handtag och grejer. Så. Ja, eller så bara sparar jag dem och så tar jag dem senare. Så, okej, då har vi lite mer klarhet här i köket. Men kommer ju kaffehörnan piffa vart lite ju... mer. Ja, den blev fin. Jag tycker minst den är lika fin som den var i förra lägenheten. Det är tur att du är positiv. Vad gör du där uppe? Jag måste bara få ut den på mitten. Vad är det du ska hänga upp? Ja, julstjärna. Julstjärna. Det är våra favoritjulstjärnor. Ska jag visa er. De här har vi faktiskt haft länge. De här har vi köpt på Clas Ohlson, va? Klasse. Så jäkla smidig. Så man sätter den liksom sådär. Och så är det en krok som man inte behöver borra. Dubbelläsande tejp med magnet. Det är smart. Nej, det är den här då. Ja. Du har förberett. Oj, smart. Det blir inga märken av det. Nej. Nu när man hyr. Då ska jag sätta ihop en julstjärna nu då. Watt och Vekes Mira. Det tycker jag är en av de finaste julstjärnorna out there. Vad ska du ha för lampa i då? Ja, det här har vi ju svurit om tidigare. Ni som har sett de andra vet att första året då drog vi en kabel, eller hur? Ja. Och så tejpade vi längst. Men här finns det skitdåligt med uttag eftersom det inte är vår lägenhet. Så här kan vi inte göra det i vilket fall. Och då tipsade ni om såna här som man laddade eller hade batteri i. Typ från Clas Ohlsons och så vidare. Och då satte vi i det förra året och då hatade jag det för att det inte var starkt ljus nog. Men nu kommer jag behöva ha det igen. Jag vill att det ska kunna lysa ännu starkare. Typ de här lamporna som jag laddar upp som jag har i sovrummet, jag kan visa er dem, de är från Von Norten. De är jättefina och de kan vara väldigt ljusa. Så varför kan inte den här vara så ljus? I don't know. Så nu ska vi sätta en sån i den här otroliga julstjärnan. Okej, nu är det stjärna på gång. Da-da. Men är det verkligen så jävla högt? Jo, men visst vill man väl att den ska hänga längre ner? Jag tycker det är jättehögt upp. Jo, det är för högt. Säg nu vad du sa till mig. Istället för att göra en dubbelkärringknop så kan man göra en lasseknop. Oj, vilken grej. Så jag gick inte ens i scouten. Vet du. Hur långt ska den vara nu? Jag var 5 centimeter längre än den andra. Det är värst att jag vad gör Artasjö. Skulle du säga vad ska du med mig till? Alltså, Nej men alltså vad... jag ska gå och göra någonting annat längre för att göra själv. Vad sa du? Ni ska veta att det är så trevligt att filma med Klippa. För att när vi filmar är han så jävla trevlig. Så jag ska alltid ha kameran så här uppe. Han är så hjälpsam och trevlig. Ja, jävla jobbig alltså. Jag får inte ens ha arbetsbyxor på mig heller, att jag ska liksom stå i jeans och göra Och kolla här då, Aston. Det är så kallt i den här nya lägenheten. Så Aston ligger på värmefilt. Ibland sover du ju inne på golvet där det är värmegolv. Vad ska du ha den Van då? att ha varm lägenhet, älskling. Rockin' around! Oj, det där vill inte någon höra. Klippkat. Lite högre upp. Högre upp. Ja. Jag tror det där är bra faktiskt. From now on, our trouble seems to... Nu ska den här upp. Granen. Den ska upp här. Men du, var ska grangranen vara? Där du står. Men här går jag in till Ja. kontoret. Jo, men det är enda stället där den kan vara. Vad ska den vara där vi ska gå in till sovrummet? Den här köper man på Clas Ohlson. Väldigt fin. Ser väldigt granig ut. Kan man hänga över dörrar och sånt också, ni vet, som en sån girlang runt.
Jag lägger den så här gjorde vi i vår förra lägenhet innan vi flyttade också. Vet du vad jag också tycker känns väldigt Ralph Lauren Christmas? Någonting som jag hatar, fast som jag skulle kunna tänka mig nu. Rock'n'roll. Nej, röda rosor. Känns inte det lite Ralphie? Tycker du? En silvervas, du vet, och så röda rosor. Det känns väldigt Ralph Lauren. Så. Men nu tror jag att vi stöter på lite patrull här. Vad? Jag Bordet måste vi flytta lite mer ditåt. Ja. Yes, that's a yes. Yes. The tree is coming up, the tree is coming up. Har du sett att i New York så har de satt upp trädet? I Rockefeller. Rockefeller Center. Vi ska ju till New York City. Hej från New York. Vi är här för att spela in massa härligt content, bland annat en ny julvideo till er. Och jag tänkte att jag skulle hoppa in här för vi ska prata om hud. Och den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Eucerin. Och vi ska prata om någonting som ligger mig varmt om hjärtat, nämligen aknebenägen hy. Det har jag haft så länge jag kan minnas. Och vi ska hoppa in i deras serie Dermopure. För den här serien den är framtagen för en torr, fet och aknebenägen hy. Och det väldigt unika i den här serien, det är deras patenterade ingrediens Thiamidol. Den hjälper till att minska mörka fläckar som ofta uppstår efter akne. Den jobbar alltså på att hudtonen ska bli jämnare och att man minskar de här mörka fläckarna över tid. Jag som alltid har haft en aknebenägen hy själv har verkligen fått uppleva det här med postinflammatorisk hyperpigmentering. Alltså när huden får de här mörka fläckarna efter att man har haft en inflammation som akne är. Och jag vet verkligen hur mycket det här kan sätta sig i huden och hur länge de här mörka fläckarna kan sitta kvar. Och det är därför den här Dermopure-serien är så bra. För att den går in och jobbar på att jobba bort de här mörka fläckarna. Så nu ska jag visa er min rutin. Så jag tänker att vi hoppar in i duschen och sen ska ni få se vad jag gör för ansikte och kropp i duschen. Och sen för ansikte och kropp utanför duschen. I duschen kan man köra samma för ansikte och kropp med den här rengöringen som har 2% salicylsyra, AHA och PHA så att det verkligen rengör på djupet. Sen för ansiktet är deras Triple Action Serum perfekt. Det hjälper vid blämmor, mörka fläckar och även pormaskar. För kroppen sen har vi Correcting Body Care som är så lätt och sjunker in. Innehåller salicylsyra och thiamidol, så kroppsvård next level som motverkar de här mörka fläckarna och uppkomsten av nya finnar till exempel. Du har ju varit där förut. Är det inte lite galet att... Vi har nog aldrig vloggat från New York, eller har vi det? I don't remember. Jag tror inte vi vloggade på den tiden. Nej. Att vi står nu och julpyntar. Ja. Och imorgon kväll ska vi packa för att dagen efter åka till New York, ja. Jag vet liksom inte ens vad jag har, liksom strumpor och skjortor och ja. We don't know a shit. Det är tur att du är bra på att shoppa. Ja, och så kan den ligga lite rynkigt sådär. Den är nog från Lex. Rynkigt. From now on! Kämpa, kämpa, kämpa. Det är nästan som i Rockefeller när de kommer med trädet. Det här är väl också en Newport-gran, va? Jajamensan. Vi har haft en gran från Rusta och sen köpte den här från Newport. Men det här har jag haft 2 år nu tror jag. Ja, men den är så smidig. Sen gör man ju då bara så här. Först lyfter man ner alla. Sen börjar man liksom finjustera alla. Alltså dra ut dem så här och dra ner och ni vet. Rocking around. Kolla vad mysigt! Jag dör. Vad tycker du, Aston? Jag tycker mamma konstig. Mamma konstig. And from now on. Alltså, det är inte en tonart som sitter. Halva svenska folket då ska nu gå runt och bara... Adventsljusstaken kanske? Kolla vad söt den här är. From Harrods. Julshoppen. Ser ni vilken söt julvärld? Fy fan vilken gullig. Jag hade först tänkt om jag skulle ha den så här. Men jag tror att det får bli något så här hus eller någonting där. Så tror jag att den här får stå här på bordet sen. Så nu då gänget. Nu sätter jag i såna här fake bär. Man kan ju också gå och köpa såna här bär bara. Vad är det för bär då? Jag vet inte vad det heter. Är det inte rönnbär? Kanske. Då får man in lite så rött i det här. Sen ska det även vara kottar. Jag vill så gärna veta vad alla är för jultyper. För det känns ju som att vissa tycker att det är mycket att typ sätta upp en stjärna och ett julljus typ. Och jag verkar ju tycka att... Ja, jag vet inte vad jag tycker. Jag är ju en crazy person. Men gud alltså, jag kanske borde börja på så musikal. Vad tror du om det, Kristoffer? Att du skulle börja musikal? Tror du det hade gått för mig?
Alltså, det är inget fel på självförtroende. Varför frågade jag inte lite om Oscar Sia eller någon när jag var där? Kan du lyssna på mig när jag sjunger mina jullåtar här och se om det... Kolla vad fint det här blir! Det finns ju Ralph Lauren butik i stan. Det här gröna tror jag... Vill du köpa ett i New York? Jo, men det här tror jag vi köpte på Ralph Lauren här i London förra året. Så den här ska jag ställa upp och så ska jag fylla den här med röda rosor. Sjukt nog. Det här är en av årets grejer, visste du det? Nej. Alltså allt jag vet om julen, det är det du berättar för mig. Ja. Men det är, alltså du kommer ihåg sån här? Hade du det när du var liten? Ja, det tror jag. Det är ju alltså ett ljus som man tänder för varje dag. Ja. Sedan. Men jag har aldrig riktigt fattat. Men den här blir i alla fall, den här ser typ likadan ut. Ja. Oavsett hur mycket den brinner. Ja. Men alla de andra fina gubbarna och kaninerna och katterna och allt. De blir ju liksom helt smälta. Liksom. Jag vet. Men det här är, alltså för det var ju verkligen en gammal grej att man hade ett sånt ljus och så räknar man ner varje dag. Ja. Och jag tycker det är så mysigt, tänker. Man sätter sig i soffan och kollar julkalendern och så tänder man det här ljuset medan. Och så får man ju bara tända det så där lite varje dag. Och så räknar man ner liksom dagarna till jul. Är inte det lite mysigt? Jo. Jo. Men vad är det för något då? Det här är en gran, ser du inte det? På Lens där jag köpte den här så fanns det även jultomtar som hade en jättelång mössa. Så då brann mössan ner och ner och ner tills det var en liten huva bara. Kul. Kul va? Varför köpte du inte den? Jag vet inte. Jag tyckte den där var lite så mer estetiskt fin. Men du kanske ska ha på din sida sängen en sån där jultomte. Och så tyckte jag det var fint. Kolla, lukta. Man känner ju att det är dyrt. Eller hur? Alltså man känner ju direkt att det är dyra grejer. Ja, du är på topp idag alltså. Ja. Nej, men nu blev det ju inget bra. Den där är guld och den där är silver. Det går åt helvete. Men du har ju sett att det är den nya trenden ju. Det har jag inte alls. Va? Att man ska blanda silver och guld på men smycken. på smycken, ja, men inte här. Den där guldgrejen passar inte in whatsoever. Nej, vet du, den tar vi bort. Den är fruktansvärd. Bort. Den får stå på den bordet. känns jätte 2023. Gud, den känns jätteomodern. Usch, nej, nu blev jag... Den där kan vi inte ha längre. Vi får ha den så länge, Kristoffer. Jag får ju gå och köpa något nytt. Du skulle liksom vara inspirerande. Men liksom sluta, fy fan vad du är taskig nu. Nu är han taskig mot mig igen. Okej, det blir ett grönt ljus, det blir den där med röda rosor och så blir det någonting där. Men jag måste dra Det snart blir för att väl bättre. jag behöver lite grejer. Okej, men då fixar vi granen nu då. Alltså vi drar ut alla grejer och sen börjar vi pynta den. Ja. Okej? Yes. Det här tycker jag är så fint att ha drinken på. De här är från Von Norten, kommer i olika motiv. De här är från Zara Home i olika motiv. Och de här är från H&M Home. Så jag ska lägga det på bordet så att man kan, när man har gäster, lägger man fram de här. Så kan man ha sin lilla drink där. Nu tar vi fram årets julkulor. Har vi lite nya kulor? Ja, men årets Ralph Lauren-tema då? Då tänker jag att vi... Är det här Newport eller? Ja, då får vi tänka lite annat än föregående år kanske. För vi har ju ganska mycket olika kulor. Så jag tänker, this year with the biggest trend out there, that is Ralph Lauren. Jag har fått något fel idag alltså. Jag är verkligen så som en musikalartist. Oj, vad långa de här var. Ja. Du måste i alla fall komma till punkt. Ja, att man måste byta sina julkulor tänkte jag säga. Okej, de här sammetsrosetterna. I år blir det sammet, inte siden. Det har jag haft de andra åren. Och jag känner allt med årets jul är sammet. Ut med siden. Så här, gröna. Och sen så sätter vi dem bara så här på olika delar. Det är så smidigt för de har ett litet clips på sig. Och kolla hur vackra, ser du? Alltså jag tycker att det här temat är väldigt mycket liksom, Lyxigt. lyxigare. Men visst var de fina? Jättefina. Men det är då jag tänker, Kristoffer, vi kan inte bara börja. Alltså vi måste fundera. Förstår du? Alltså vi måste lägga ihop så här, vilka blir det i år? Jag tänker liksom att du ska som chatt ska liksom bygga upp en ritning över hur vi ska... Nej. Så tänker jag att här på bordet så lägger vi, för först var ju tanken att jag skulle ha såna här i granen. Ja. Men det känner jag, ja, kanske någonstans, jag vet inte. Men det här känns ju klassiskt, eller hur? Ja. Det gröna. Då tänker jag så här, de här gröna, det tror jag är ett yes. Men jag tänker vi packar upp allt vi har och säger yes eller no. Och så packar vi tillbaka i en låda där vi inte ska ha. Blir det bra? Ja, det är bra. Om ni kommer ihåg, men förra året gjorde jag badrumsskåpet med Hannah, Let the girl go home. Och då hade hon såna här fina i tyg, utplacerade så här. Så här hängde de liksom på dörrar. Det tyckte jag var väldigt fint. Så jag kommer hänga någon liten sån här på en dörr. Wow, it's beginning to look a lot like Christmas. Vi har ju lite olika såna här Svenskt Tenn-kulor. Den där gillade jag ändå. Den där gröna var jättefin.
Ser ut som den som vi har i rött i år. Det är nog den. Är du med? Nej, sluta. Inte kasta. Där är det Maria, va? Ja, Maria. De är också fina. Vi har jäkligt mycket Men jag fattar inte olika. hur jag ska göra. Ska jag liksom... Det här blir det ju inte i år, tänker jag. Oj, kolla vad fint. Här är den. The star of the show. Högst upp. Maria Nilsdotters fina hjärtan. Det var förra årets nyheter. Ser ut så här. Det var sjukt att vi klär en gran, kände jag nu. Vadå då? Ja, men var det inte bara så här en sjuk grej? Herregud. Nu klär vi granen. Vart är julmusten, Hjärtis? Jag har faktiskt en julmust. Har du? Gick bra. Så fort man börjar snacka om julmust, vet du, då blir hon helt till sig och bara så här, åh! Oh, it's Christmas. Oh, it's Christmas every day. Jag tror du skulle sjunga. Kolla vilken fin årets julkula av Mariah. De här tänker jag att man kan använda så. Ja, lite röda, lite gröna, lite så. Här är jag lite skeptisk, men jag tror att vi kanske måste ha lite kulor för att fylla ut. Exakt, där har vi lite mer. Det här brukar ju alltid gå till skogen. Så den brukar ju rasa. Den är så tung, den är jättesned. Nu är den fortfarande lite sned, men det gör inget. Ja, vi måste få in lite rött, jag ser det. Man ser ju för fan ingenting. Men det är en liten sån här Santa Claus letter. Så den kan vara här borta typ. Ja. Stor och liten. Här hittade jag den här stora tomten. Han brukar alltid sitta här nere. Nu är vi här inne i badrummet och jag köpte ju en sån här på Primark. Och det är typ samma som den här som jag har smycken på. Så jag tänkte att nu byter vi och så lägger vi smyckena över den här. Och sen tänker jag att vi ska lägga lite julljus och lite annat smått och gott här inne. Men gud, här är det här halsbandet jag trodde jag hade tappat. Okej, då ligger den så här med en massa fina smycken på. Ställer vi den där. Och sen har jag en sån här från Ritz som jag köpte där. Deras rumstoft, otrolig. Ta ett litet spray här inne. Och sen tänker jag ju då att det blir den här såklart diptyk juleljuset. Så vi byter ut Joe Malone. Det får åka ner så länge om inte Joe Malone kommer med en juldoft ASAP. Kolla vad fint. Jag är så ledsen att jag inte kan använda de här. För det här var ju så roligt. Badbomber med julmotiv. Du vill boka till vanligt. Ja, eller så ger vi dem så här gulligt till dina föräldrar typ. Till din mamma i en så Christmas basket. Kolla här, var inte det här gulligt? Fint. Ett sånt julljus, lite sådana blommor. Kommer ju bli mer juligt sen. Och så får julhuset vara här. Nice. Eller hur? Och sen har jag bytt ut den här mot den där. That's cute, right? Kan det inte bo någon liten tomte in i duschhyllan sen? Finns det någon vattensäker tomte? Vattensäker tomte. Ja. Hallå? Typ du. Vad fint, du måste visa dem vad du... Jag såg att du hade satt upp en nalle eller en tomte där inne. Det var jättegulligt. Ja, de är lite coola de där. Visst? Men det är lite kul. Ska vi inte ha lite så här nissehyss även fast vi inte har barn? Skönt, man kan liksom, där uppe skulle man kunna gömma en nisse liksom. Kan inte du göra det till mig varje dag hela november? Nej, hela december. Vill du? Ja. Så vill jag att du gör nissehyss varje dag. Men tänk om Nisse liksom har klippt sladden på din Dyson liksom. Får Nisse stryk då? Alltså då får Nisse sån jävla stryk om han har gjort något sånt hyss. De är ju inte bara snälla nissarna, vet du. De är ju lite busiga också. Jo, men de är aldrig elaka mot barnen. Nej, men du är inte ett barn. Nej, men du måste behandla mig som en. Okej. Hallå! Vad tycker du om ditt nya hem? Förvirrad? Jätteförvirrad. Men du, har du sett? Hej. Hej, hej. Vad tycker du då? Det blir jättemysigt. Visst, kolla. Alltså hur mysigt börjar det bli. Julstjärnorna, vi ska lösa den där adventsljusstaken där borta. Julgranen börjar bli liksom någonting. Du måste göra en liten juldukning också. Ja, jag ska göra en juldukning. Och sen så här har vi julblommor. Den här vi ska tända. Kolla, så cozy. Jag ska hitta någonting att ha där i det fönstret. Min Kinder julkalender. Kolla vad fint att ha den här lilla här.
Och sen här då. Vink vink. Här har vi vår lilla Ralph Lauren bädd. Och sen lilla myset i fönstret här. Här undrar jag om jag ska ha en sån här ljusstake, adventsljusstake, eller om jag ska ha en stjärna. Vad tycker ni? Alltså kolla vad mysigt när man vaknar. Så ligger man här, tittar man ut på det här. Så gosigt ju. Det kommer nog bli bra ändå. Jag kommer hem igen till jul. Nej, nu har du också börjat. Ja. Som mig. Nu ska jag köpa en jultvål, en vattenkokare så jag kan göra te. En till kudde till soffan för att jag har ett överdrag men ingen kudde. Jag tror du skulle säga ett shoppingberoende. Och sen så ska jag kanske köpa något mer. Jag vet inte. Jag får se vad som finns. Det här är bara första julavsnittet. Du kommer hinna handla jättemycket mer. Jag vet. Det kommer bli massa mer. Men jag ska gå ut och shoppa lite. Och sen så får ni en sista tour här inne. Innan avsnittet är slut för den här gången. Hello! Hallå! Är det här din julbädd? Va? Vad mysigt du har det här i julbädden. Gillar du det? Gillar du julbädden? Vill du ha ditt ben? Ja, du vill ha benet bara. Varsågod.